har de senaste året hållit på lite med släktforskning från Ancestry och annat. Och utifrån det så kom en tanke på att åka genom Europa ner till Schweiz. Dels för Pierre och Marielle och för oss att se lite var våra rötter finns. Dels från Schwetzingen, från Tübingen och från Stühlingen i Sydtyskland. Och nu när Sanissa har börjat släktforska och vi har fått reda på ganska mycket om hans tyska rötter som lät väldigt intressant. Så vi bestämde oss för att det här måste vi faktiskt åka och se på. Och eftersom resten av den vyrska släkten i Sverige inte heller visste någonting om det här så kände vi att då vill vi ta reda på mer så att vi får mer kunskap om den här tyska delen av Wirth-familjen. Som vi bestämde oss för så där, lite på allvar i alla fall att vi ska nog åka till sommaren. Och sen var det de tre sista månaderna innan vi åkte som det var ganska mycket planering. Boka färja, boka hotell och försöka planera helt enkelt hur vi skulle ta de där tre veckorna vi skulle vara borta. Journey of a Wirth family. Cue the intro. Första stoppet blev att vi mellanlandade i Tidaholm, så vi var där en natt. Dels för att hälsa på min mamma och så min syster med familj. Vi har sovit över en natt i Tidaholm och så är vi på väg ner till Malmö.
Nej, nej då. Nej, det var så lugnt. Lugnt på vägen så. Allihopa i Markaryd. Hur ska vi göra, menar? Markaryd, nu är vi här. Ja. Hur ska vi äta här på Corner Pizzeria och gatukök? Ja. Nu visar vi biljetterna. Finlands Malmö-travemünde. Sätta sig och vänta. Och vänta. Och vänta en blod. Havsvindar.
Kommer du av vet på en stor. Ja, man, om vi går ner den här vägen nästa gång. Det är bara två trappar ner. Det är bara för att han har en kyrkbevapen under. Här ska vi gå. Nu ska vi sova. Så kommit på tysk mark. Nu är vi i Travemünde. Och härifrån så beger vi oss söderut genom Tyskland. Germany! Här har vi ju Germany. Germany, Germany, Alemania. Ja, ja. Was bedeutet Grimmichten? Färjan åkte från Sverige. Här är vi norska stan. Strax norr om Lübeck har vi kommit nu. Vi har sluppit hela Danmark. Det kan man inte säga y, utan tyskt y är något mellan u och Lübeck. Lübeck. Säger man annars. Lübeck. När man pratar inte tyska, då blir det. Från att köra på autobahn är just att det var trångt. Det var många vägarbeten. Man byggde om långa sträckor av motorvägen. Så det blev en lite bredare körsträcka och så en fil med väldigt trångt utrymme. Och där var det svårt att parera bilarna. Thank you.
back under 12 och Göttingen var värst och snabbt det gick. Göttingen är en av Europas äldsta universitetsstäder. Det var den första universitetsstaden som vi åkte igenom. Och sen åkte vi vidare till andra också. Eller parkeringshus till höger. Eller rakt fram eller höger. Ska vi ta det här då? Ja, i Göttingen var det svårt att hitta parkeringsplats. Och vi åkte nog runt 3-4 varv i centrala Göttingen. Det var inte lätt att hitta parkering här i Göttingen idag. Göttingen, det var universitet. Ja, universitet. Münchhausen stod att han kom här i Bokhagen. Riktigt duktig på gamla historier. Dekorationer utifrån vapen som olika tyska städer har haft. Vad ska vi bara ta in våra väskor?
här i fonda. Aber es ist klar, dass die Gelder, so wie sie geflossen sind, nicht zurückfließen. Ob alles verloren ist, ist... Was denn? Neu, der Engels... Extra laut, extra saftig. Burger King, Geschmack ist King. Jetzt mitmachen. So.